fan gullig. Ja, är hon inte det? Vad heter hon? Inari heter det. Inari? Ja. Jag heter Tony. Är från Fredrikstad. Vad är det där? Gulekule. Gulekule är vi. Vi kommer från Norge. Okej. Okay. Kört helt hit bara för att ha det lite. Nej, vad skojar jag. Ja. Vi kallar oss för Gulekule. Det kommer av att jag älskar gul farge. Och så är vi ju väldigt, väldigt kul då. Eller hundarna är det i alla fall. Ja. Mina hundar betyder ganska mycket för mig. Om jag inte hade haft mina hundar så hade livet varit väldigt, väldigt kedligt. Jag hatet egentligen hundar förr. Men så blev jag ensam och skaffade mig min allra första hund. Och därifrån så förändrade allt sammen. Jag blev betatt av dem, jag blev förälskad. Det gav mig mening med livet. Hundene mine har gitt meg... Nå ble det tungt. Jeg har liksom ikke noe ord på hvordan jeg skal beskrive det. Jeg kan ikke tenke meg et liv uten hund lenger. Jeg lever jo for dem. Hva tror ni det her blir? Nu kommer elefanten ur hatten som du vill ha. Det vore ju en elefant, det vore ju faktiskt. Men det vore ju helt sjukt om det kommer det. Det är alltid lite uppiggande med djur. Ja, det är det. Jag är väldigt nervös. Jag har aldrig stått på någon scen med någon av mina hundar. Men jag känner att jag svimmer nästan av varje gång jag står. Så nervös är jag. Och det märker hon väldigt, väldigt mycket. Det är bara att köra. Lycka till nu. Nej, men! Åh, nu blir jag glad. Hej! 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 Vilken söt lilla. Vem är du? Hejsan! Jag heter Tony och här har vi min 6,5 år gammal border collie. Åh, men gud. Är det enda hunden du har eller har du fler hundar? Jag har 6 hundar. 6 hundar? Men vad är det ni ska göra här idag? Idag tänkte jag att hon skulle visa fram sin freestyle. Okej. Och jag är så nervös jag att... Vad sa du? Jag är lite nervös, beklagar oss. Ja, men det är jag med, herregud. Vi är alla här nervösa. Spelar ingen roll för hunden är inte nervös. Nej. Ja, men är ni redo? Vi är klara. Okej, varsågoda. It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love what we want. We can kiss what we want. Red cars and sweaty bodies everywhere. Hands in the air like we don't care. 'Cause we came to have so much fun now. That somebody here might get some now. If you're not ready to go home, can I get a hell no? 'Cause we gonna go all night till we see the sunlight. Herregud, vad gulligt. Hej, mimi, mimi. Vad heter han eller hon? Hon heter Giaru. Giaru? 3,5 år. Oh my god. Look how cute she is. She's running all over the place. Vad tyckte du, Alexander? Jag gillar det här. Alltså, man förväntar sig vana för att de kommer in och ska ha djurnummer. Att de har byggt en massa ställningar. Och ska den hunden imponera och sen ska de få lite godis i andra änden. Det jag gillar och tycker det är modernt och skönt man ser idag är att det finns ett samspel mellan dig och hundarna. Det är mellan dig och hundarna en del av tiden. Och mellan hundarna också. Ja, jag tycker det här är bra. Vad säger David?
Jo, men du sa lite innan att jag har lite mina nerver, jag blir nervproblem. Så hur känner du om du går vidare då? Klarar du det trycket, den nervositeten? Nu har ju jag stått här, så där är ju den överstått. Mm. Ja, du ser ju lugn ut nu ju. Ja, jag ville bara känna oss som det var här. Mm. Jag tycker vi ska ta och rösta. Och jag vill börja. Och jag tyckte det här var jättebra oavsett nerver och allting. Det är första gången, så jag röstar ja. Jag är uppvuxen border collie, så vet du, intelligentare med. Och sen tar du med en liten dvärgchihuahua in på scenen och då faller ju Bianca på en gång. Ja. Ja, det är ju faktiskt underhållning, så du får ett ja av mig också. Tusen tack. David. Alltså jag gillar ju verkligen det här, så jag kommer säga ja! Tusen. Jag hoppas du kommer tillbaka med alla sex hund. Ja för mig. Ja! Vidare. Tack så mycket. Tack, tack. Hej! Hej! Hur är läget? Det går väldigt bra. Ja, eller hur? Jag blev bara lite emotionell. Ja, men jag märker det, men berätta vad du känner. Jag är bara glad för att vi får uppleva detta här. Och att och ge mig så mycket. Så. Ja, men det, man ser det på dig. Ja. Nej då. Jag var lite emotionell. Ja, men det får man vara. Hörru du, bra jobbat. Det var härligt också att träffa alla tre. Och den här lilla guldsnurten. Det är det guldigaste jag sett. Yes! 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 Yes!